Hej, jag ska visa hur man snabbt kan skapa en enkel föreläsningsvideo med Premiere Pro. I det här exemplet så har jag redan en helt färdig ljudfil. Faktum är att jag ofta startar varje videoprojekt med att först läsa in hela föreläsningen. Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst utan flodhästar. Jag tror att de flesta känner till de här stora fingret strax slut och jag hoppas att den har varit till nytta för dig. Låt mig avsluta med en fråga för att Det betyder i sin tur att jag ofta har ett manus som jag läser ifrån. Det här gör det möjligt för mig att dels skapa en bra struktur i föreläsningen men också att kunna redigera och optimera ljudkvaliteten innan jag stoppar in ljudfilen i videoredigeringsprogrammet. Så, låt oss starta Premiere Pro. Skapa en vit rektangel. Storlek 1920 pixlar. Dra in den på tidslinjen. Därefter importerar du ljudfilen och drar även in den på tidslinjen. Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst utan flodhästar. Placera markören där du vill ange titeln på föreläsningen. Välj textverktyget och klicka en gång i videofönstret. Under fliken Effect Control välj text och säkerställ att det är det typsnitt och den färg som du vill ha. Jag brukar använda Verdana och svart färg. Gå tillbaka till videofönstret och skriv titeln på föreläsningen samt ditt namn. Om du byter verktyg nu så kan du klicka, dra och ändra storleken på texten. Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst utan flodhästar. Jag tror att de flesta känner till. Jag brukar också försöka stoppa in en bild på mig själv. Det behöver inte vara någon extrem närbild eller så och det räcker om den enbart syns ett par sekunder. Det här gör ju att videon blir lite mer mänsklig. Säkerställ att endast bilden är markerad. Gå till fliken Effect Controls och klicka på ordet Motion. Nu kan du i videofönstret klicka och positionera bilden så att allt ser bra ut. Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst, utan flodhästar. Lyssna därefter igenom de första sekunderna. Jag tror att de flesta känner till de här stora afrikanska djuren som älskar vatten. Föreläsningen har tre. Fundera över vilken illustration som skulle kunna fungera. I de allra flesta fall så är det helt vanlig text. Ungefär som en PowerPoint-presentation. Men här, i just det här exemplet, så vill jag ha en bild på en flodhäst. Jag brukar använda bilder från Wikipedia och jag är väldigt noga med att också ange källan. Klickar på bilden för att förstora den. Högerklickar och sparar bilden på min dator. Jag sparar även informationen om upphovsrätt.
Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst utan flodhästar. Jag tror att de flesta känner till de här stora afrikanska djuren som älskar vatten. Därefter lyssnar jag igenom de kommande sekunderna. Föreläsningen har tre delar. Inledningsvis så pratar jag om själva flodhästarna. Därefter berättar jag lite mer om hur det här djuret lever. Och jag avslutar föreläsningen med en fråga som ni får ta med er. Någonting att grunna på. När det gäller flodhästarnas kropp... Man kan ju naturligtvis göra på lite olika sätt, men här så tycker jag att jag kan ju lista föreläsningens tre delar. Och som sagt, i det här exemplet så har ju jag ett manus redan som låg till grund för inspelningen av ljudfilen. Så jag kopierar aktuellt textstycke och klistrar in det i videon. Redigerar texten lite grann så att det blir snyggt och begripligt. Med textverktyget så kan jag markera delar av texten. Därefter går jag till fliken Effect Controls och till avsnittet för textredigering. Där kan man ändra storlekar, byta till fet stil, kursivera och så vidare. Föreläsningen har tre delar. Inledningsvis så pratar jag om själva flodhästarna. Därefter berättar jag lite mer om hur det här djuret lever. Och jag avslutar föreläsningen med en fråga som ni får ta med er. Någonting att grunna på. När det gäller flodhäst... Jag tror jag anar vad du tänker. Du tänker det är ganska jobbigt att sitta och mata in texten sådär. Så att här vill jag passa på att komma med ett tips. Om du redan har en PowerPoint-presentation så är det kanske onödigt att behöva mata in texten för hand. Då väljer du alternativet spara som... och växlar till JPEG-bilder. När du sedan klickar på knappen Spara så anger du att du vill exportera alla bilder. Och sen importerar du bilderna till videoredigeringsprogrammet. Tre delar. Och två. Och prata lite grann om hur flodhästar lever. Information om det här fascinerande djuret. Hur... Nu är föreläsningen. Nu är föreläsning. Om bilderna inte passar storleksmässigt så är det ganska enkelt att ändra. Markera bilden och klicka på rubriken Motion. Och dra direkt i videofönstret. Idag ska jag prata om hästar, men inte vilka hästar som helst, utan flodhästar. Jag tror att de flesta känner till de här stora afrikanska djuren som älskar vatten. Med er. Någonting att grunna på. När det gäller flodhästar kan väga över 400 kilo. Låt oss gå vidare i föreläsningen. Texter per dygn.
Nu är föreläsningen strax slut och jag hoppas att den har... När allt verkar vara på plats så är det dags att skapa själva videofilen. I menyn längst upp, klicka på File och dra ner till Export och välj alternativet Media. Under rubriken Format så säkerställer du att det står H.264, vilket betyder att det är en MP4-fil, det vill säga en helt vanlig videofil. Vid rubriken Preset, klicka och välj alternativet YouTube 720 HD. Klicka på Output Name och välj var filen ska sparas på din dator och vad den ska heta. Klicka på knappen Export. Stäng videoredigeringsprogrammet. Dubbelklicka på din nya MP4-fil för att kontrollera resultatet. Jag ska prata om hästar, men inte vilka hästar som helst, utan flodhästar. Jag tror att de flesta känner till dem. Nu är föreläsningen strax slut. Hur fort tror du att en vuxen flodhäst kan springa? Jag laddar upp den här på YouTube. Men du kanske vill distribuera den på din arbetsplats eller liknande. Och det kan vara trixigt. Men prata i så fall med erfarna kollegor eller IT-ansvariga så hjälper de dig. Japanska djuren som älskar vatten. Föreläsningen har tre delar. Kroppar och utseende 100 kilo, cirka 2-15 medlemmar, men 18-35 gram. De äter cirka 40 kilo växter per dygn. Nu är föreläsningen strax slut och jag hoppas att den har varit till nytta för dig. Sammanfattningsvis har jag två saker att säga. För det första, ljudfilen måste hålla god kvalitet. Det finns inga genvägar där. Och för det andra så tycker jag att det är bäst om du gör det här videoredigeringsprojektet så enkelt som möjligt för dig själv. Annars så blir det här för jobbigt för dig att slutföra. De bästa föreläsningsvideofilmerna är de som blir av. Lycka till nu!